Öresundståg mot Falkenberg, Halmstad. Med avgångstid 06.55 inkommer strax till spår 3. Öresundståg mot Falkenberg, Halmstad. Med avgångstid 06.55 inkommer strax till spår 3. Öresundståg mot Kungsbacka, Mölndal, Göteborg med avgångstid 06.59 inkommer strax till spår 4. Öresundståg mot Kungsbacka, Mölndal, Göteborg med avgångstid 06.59 inkommer strax till spår 4. Västtåg mot Kinna, Borås, Herrljunga med avgångstid 07.03 står på spår 2. Västtåg mot Kinna, Borås, Herrljunga med avgångstid 07.03 står på spår 2.